Hej, vad härligt. Ni som står upp, kom in, kom in, kom in. Men ifall ni inte vill bli filmade i dessa GDPR-tider, sätt er inte precis här, för då kommer ni riskera att hamna i bild. Men ni andra, kom in och sätt er. Vi ska precis köra igång det här spännande eventet om textil. Med den kaxiga titeln, hur kan Sverige bli världsledande inom textilåtervinning? Så det får ni inte missa. Kom in och sätt er. Härligt. Välkomna allihopa. Jag heter Rustan Nilsson. Jag kommer vara era moderator här. Vi kommer ha ett spännande samtal fokuserat på återvinning av textilfibrer. Det blir alltså mycket återvinning. Jag har varit på mycket spännande seminarier här i Almedalen som har handlat om återanvändning. Och det finns tid att stanna upp här en liten stund ändå och reflektera över den här frågan naturligtvis. Vi måste också titta på det här med konsumtionen, den ökande konsumtionen av kläder. Enligt Naturvårdsverket så har vi gått från 2000 till 2018 har vi ökat vår konsumtion med 30%. Så ja, vi måste titta på flödena, vi måste minska konsumtionen. Men den här ökade mängden textilier där en försvinnande liten del faktiskt återvinns idag, den har också en stor miljö- och klimatbelastning, en enorm miljöpåverkan. Därför vi måste komma ihåg, och det här har blivit vårt mantra i SYSAV-gänget under de här Almedalsveckan, ögonen på bollen. Varför gör vi detta? Och det handlar ju naturligtvis om att vi ska minska miljö- och klimatpåverkan. Och miljöpåverkan utav bomullstextil är så pass stor så att det är läge att lyfta det här och slå fast det redan från början. Den här industrin dödar näst flest människor efter oljeindustrin. Det här är fattiga länder många gånger där det förstör grundvatten och leder till förgiftning av människor. De får dricka förgiftat vatten och så vidare. Och det här är vad jag kallar då ögonen på bollen. Det är därför vi pratar om det här. Men nu kommer vi också se till att vi också pratar om själva återvinningen. Inte bara den ökade konsumtionen och det här problemen kopplat till det. Utan faktiskt återvinningen. Därför att ifall vi kan återvinna fibrerna, ifall vi kan nytta det material vi redan har producerat till nyproduktion, då minskar vi ju den här påverkan. Och det här måste vi lösa, för det är en försvinnande liten del, 5% som återvinns idag. Och det är det vi ska snacka om idag. Och med det så vill jag börja hälsa våran härliga panel upp som det här samtalet jag ska moderera. Och då börjar vi med att hälsa Hanna Ljungqvist Nordin, projektledare på IVL. Välkommen upp på scen och en applåd. Välkommen. Tack. Står du bra här? Du kan välja att hänga vad du vill. Det finns vatten där ifall du känner dig törstig. Och du har fått en mikrofon. Jajamän, jättebra, funkar den också. Och det låter jättebra. Tack. Då är vi redo att hälsa nästa upp på scenen. Och det är Ingela Hiltula som är från Naturvårdsverket. Välkommen upp och en applåd till dig också. Tackar. Och du står jättebra där. Ja, det och du hörs tycker också. Jag. Ja. Fantastiskt. Nu är vi helt på banan. Då ska vi bara ta den sista personen och då hälsar jag Harald Cavalli Björkman upp, kommunikationschef på Renewcell. Välkommen du också. Hej, tack. Och ni står fint och ni kan ju stå nära varandra tycker jag också. Vi kommer leda ett samtal tillsammans och redan nu vill jag säga att ni får gärna, ifall ni vill tycka att vi vill förtydliga någonting eller ni inte hänger med där, räck upp handen, vi är öppna för frågor under hela samtalet. Men vi kommer också avdela ganska mycket tid i slutet på att fånga upp frågor eller synpunkter från er. Så ni får jättegärna vara på hugget. Jag tänkte börja med dig, Hanna. Ja. Du kommer få lite kanske den otacksamma uppgiften att berätta lite om problemen som vi har lite klart för oss. Vad vi måste utgå från, var är vi idag så att säga. Skulle du kunna som representerar forskningen berätta för oss idag varför återvinns det så lite textil idag? Absolut. Alltså, det finns ju många olika orsaker till det. Och en första orsak om man börjar liksom i rätt ända är att vi samlar in väldigt lite av den textilen vi använder idag. Vi använder i Sverige ungefär 14 kilo textil per år och person. Och av det här samlar vi ungefär in en femtedel till någon typ av återanvändning eller återvinning idag. Och av den andelen så nämnde du också då att totalt så är det ungefär 5% bara som går till återvinning. Och det beror också på att den textilen vi använder idag är ganska komplex. Alltså ett plagg kan bestå av många olika delar. Det kan vara prints på, det är knappar och dragkedjor, blandade fibrer, kanske olika material i sömmar och så vidare. Det är inte så lätt att återvinna som en tidning eller någonting som är mer homogent. Och sen så har vi då, för när vi faktiskt återvinner idag så använder vi mekanisk återvinning. Och då behöver man kunna riva ner till fibrer igen och då kan man inte ha de här komplexa materialen. Nej.
Det är någon... Och du säger återvändning här till man river ner till fibrer. Jag tycker att vi har problem med svenska många gånger när man pratar om återvinning. Att det, på engelskan är det bättre med lite downcycling och upcycling och recycling och så vidare. Här. Hur mycket av den här återvinningen skulle ha fått begreppet recycling i engelsk terminologi och hur mycket hade gått ner kanske till snarare downcycling utav de här 5% också? Den allra största delen idag skulle vi nog kalla downcycling. Alltså det blir ofta någon typ av isolering eller putstrasor i industrin och sådana saker. Man kan blanda upp det med olika limmer och sånt och pressa liksom... Man kan göra bullplank och man kan göra andra grejer. Mm. Och de här siffrorna, det är ju de nationella siffrorna. Hur ser det ut globalt för vi tittar ut i världen? Är det likartat i västvärlden? Vad är de största problemen man brottas med i utvecklingsländer? Alltså man kan säga att jag kan inte de globala återvinningssiffrorna. Men jag tror att generellt så ser det ganska liknande ut. Flera andra länder har högre kanske insamlingsgrader. Tyskland till exempel samlar in mer textil än vad vi gör i Sverige. Men det är en väldigt global handel ska man säga med insamlad textil och använd textil. Så mycket av det vi samlar in i Sverige går också till först till Europa kanske där stora sorterare manuellt sorterar igenom. Det är en väldigt häftig verksamhet. Flera hundra fraktioner för att det som driver den industrin idag är vad som kan säljas för återanvändning och det är det man kan tjäna några pengar på. Det här med återvinning, det har man väldigt svårt att få någon ekonomi i idag. Och därför så har vi den här globala liksom handeln där också nu flera länder börjar säga att de inte vill importera lågvärdiga avfallsfraktioner även av textil som Kina. Och då står vi lite med vårt avfall här och måste faktiskt börja återvinna det mer närmare oss själva. Och det har vi börjat se i flödena också. Vi är mycket på plast och sånt också. Ja, absolut. Man kan ju se det som en möjlighet också att nu är det dags att ta tag i det. Verkligen, eller? Ja. Det är en jättestor möjlighet. Och då kan man ju ställa snabba frågan till dig också. Varför har det tagit så lång tid? För jag menar, jeansen har sett likartad ut under många årtionden. Och ändå står vi och pratar om att vi nu ska komma med det. Vad vet ni vad vi ska göra snart? Men det har vi inte kommit längre? Det har inte funnits incitament. Alltså det här med cirkulär ekonomi kan många tycka är ett modeord. Men jag tror ändå att det börjar liksom... omsättas från snack till verkstad och just också när den globala handeln inte fungerar som den har gjort. När länder säger stopp så måste man börja göra någonting nytt. Så att det är många olika faktorer tror jag att vi börjat se problemet och att de kanalerna som vi har haft faktiskt börjar förändras. Ja, tack. Sista frågan, bara för att förtydliga för mig som är humanist. Det finns olika typer av återvinning. Du var redan inne på att manuellt och det kommer vi prata lite mer om en automatiserad sortering så småningom. Mm. Men själva återvinningsprocessen kan också se lite olika ut. Är det någonting du kan lite berätta om det? Ja, lite förenklat då, för så kan man säga att det som tack. Återvinns idag är främst genom det vi kallar mekanisk återvinning. Att man faktiskt river ner textilierna till fibrer. Och sen kan man antingen pressa det till isolering eller någon wovens och annat sånt här. Eller så kan man faktiskt ibland spinna ny tråd också. Men problemet med det är att när du river sönder materialet så förstör du också längden på fibrerna. Vilket gör att du inte kan återvinna dem lika många gånger. Det blir liksom en kvalitetsförsämring, en downcycling varje gång. Och sen finns det då kemisk återvinning som vi kommer få höra mer om idag. Ja. Och där det händer jättemycket spännande. Bland annat hos Renewcell. Och då bryter man ner textilen kemiskt istället till sina beståndsdelar. Sen kan man bygga upp de här kedjorna igen. Och då kan man få samma kvalitet som man hade från början. Och då kan vi börja ersätta materialet i nya kläder eller andra textiler med material från gamla. Härligt. Det blir kul. Tack. Ingela. Mm. Jag vill säga nu, ifall ni är intresserade av textilfrågan vill lära mer, då ska man gå in på Naturvårdsverkets hemsida, för det står det jättemycket. Mm. Och som jag har stor glädje av som pedagog som ska gå ut och undervisa om det här sen. Och ni har ju då jobbat mycket med frågan, helt klart. Och ni fick också ett uppdrag av regeringen att lämna över, kan man säga, ett paket av idéer, styrmedel och förslag på hur man kan förbättra textilhanteringen. Kan du berätta lite om det uppdraget ni fick och hur gick det och vad kom ni fram till? Lite sammanfattande. Ja, det var, vi lämnade ifrån oss det 2016 så det börjar ju något år på nacken i alla fall. Och det vi ser är ju att mycket av det vi har föreslagit händer ju nu. Alltså vi föreslog information till konsument och vi pratade om producentansvar och sådär. Och vi har fått pengar och vi informerar
du sa att våra hemsidor är bra, och även vecka 36 så kommer en större kampanj till konsument och klimat, textilsmart heter den, och ska gå på Instagram framförallt. Så tillsammans, vi och Konsumentverket tillsammans som gör det. Så att flera av de förslagen som vi lämnade i regeringsuppdraget är på gång. Producentansvar på textil finns ju med i 73-punktsavtalet för den här regeringen och regeringsöverenskommelsen. Så det får vi väl se lite. Det är ju inte riktigt där, men det är väl närmare ett sånt än vad det var. Men det är med i januariavtalet, och det har vi tidigare idag. Ja. Ifall vi stannar till vid producentansvaret lite. Vad var era förslag till hur ett sånt producentansvar skulle utformas? Vi har ju redan idag ett antal producentansvar som rullar och går och har varit med rätt länge. Vi har på däck, på bilar, på förpackningar, på papper. Så att och elektronik och batterier. Och vi tog väl dem som lite mall för hur ett producentansvar på textil också skulle kunna se ut. Och då är det ju, om man tar elektronik då, så är det ju den som sätter en produkt på den svenska marknaden första gången som blir ansvarig för att också ta tillbaks det när det är förbrukat, när jag då ser det som avfall. Och då har de ju gått ihop, producenterna, i gemensamma insamlingsbolag. Till exempel Elkretsen är ju ett sånt. Där finns det något problem här med just den här gemensamma lösningen när ni tittar på det här? För att det har vi väl sett lite, att när alla kollektivt bär kostnaden så spelar det inte så stor roll hur du designar den varan du sätter på marknaden, hur återvinningsbar den faktiskt är i realiteten. Därför att du betalar lika mycket som en annan som har gjort en väldigt bra produkt. Det är väl det som är problemet med producentansvar, att man inte... Vi har inte sett den drivkraften som... Grunden låter ju producentansvar väldigt bra. Mm. Att om jag gör den smartare produkten, den blir lättare att återvinna, så blir det billigare för mig när jag ska ta hand om den. Och riktigt det drivet har vi inte sett. Men det är ju ändå, ingången är ju ändå att det är producenten som ska betala, polluter pays principle. Så att jag ser nog ändå det som att förespråka. Grunden är bra. Mm. Vi kanske behöver skruva lite på modellen, hur den utformar. Okay. Och utformar just för de här produktkategorierna. Det är ju också lite speciellt. Ja. Så. Och för vi dyker in just då i den faktiska återvinningen av fibrer, till exempel då i textilier här. Hur ser ni på den i det här förslagen ni lämnade? Har du någonting du kan berätta där om hur det ser ut? Alltså, vi behöver ju se åtgärder i alla led. Du inledde ju bra med liksom problembilden kring textil, och då behöver vi ju göra insatser för att minska miljöpåverkan där det produceras. Men sen också se till att när det väl blir avfall, och det, vi kommer ju ha en historisk mängd avfall också att ta reda på en lång tid framåt, att det sker på ett väldigt bra sätt. Så vi ser ju väldigt positivt till att det nu händer saker, att det börjar finnas en öppning för att faktiskt inte bara återanvända utan faktiskt återvinna också. Jag tycker det är bra, för jag läste där att ni skriver det, att man måste se på hela flödet från produktion, konsumtion och så någonting ni då kallar hållbar avfallshantering. Mm, vad är hållbar avfallshantering enligt dig och enligt Naturvårdsverket? Ja, det viktigaste är ju också i en materialcirkulation att vi avgiftar kretsloppen. Så vi har en stor insats som vi behöver göra innan vi kan gå till återvinning, för vi har ganska mycket gifter. Det här är ju en materialkategori där vi har byggt in en hel del gifter över tid, och det är de vi ska ta hand om. Man vågar ju knappt tänka på gardinerna som hängde på sjukhus och sådär. Flamskyddsmedel och allt möjligt som vi måste hantera på sitt sätt och avgifta kretsloppen. Och sen så behöver vi ju titta på hur vi kan återvinna det som faktiskt funkar att återvinna. Så det är det holistiska synsättet som måste vara till stånd här också. Aha. Vi hörde nu på ett senast idag
på ett seminarium just att man repeterade. Vi brukar säga mycket när vi pratar om vår fråga som affärsbolag att det finns inget bra eller dåligt, det finns bättre eller sämre. Mm. Och där kan ju faktiskt också då till exempel en viss förbränning av textiler handla om faktiskt avgiftning, ja, av absolut. Kretsloppen. Och det måste man hålla, komma ihåg att det är ett komplement i ett paket. Ja, över ganska lång tid framåt. Precis. För det är ju... Det är gamla synder som vi kommer att ha ärvt för lång tid. Absolut, som vi har kvar sedan länge. Jättefint. Kan du säga någonting om mål när jag satt upp också i de här förslagen eller det ni lämnade till regeringen? Vi har ju lämnat förslag på mål då som skulle driva insamlingen. Det är ju minska textil i restavfallet med 60% från i dagens läge. Då. Från 15 var det? Ja, precis. 14 tror jag du sa. Eller hur mycket som låg i avfall. 16. Nej, 14 använde vi. Vi använde 8, ja. Ja, okay. Så ner till. Och sen... jo, och av det som vi då sorterar ut så ska 90% av det förberedas för återanvändning eller återvinning. Det är väl en ungefär beräkning på vad måste vi faktiskt plocka ur systemet också. Så. Ganska ambitiöst för mig. Verkligen ambitiöst. Sagt. Och det är ju ganska... Nu satte vi det, eftersom det var ett par år sedan vi lämnade, så satte vi ju målår 2025. Men det börjar ju kännas som att... Det blir väldigt bråttom i så fall om vi ska klara det. Vi har ju inte ens infört producentansvaren. Nej. Ifall vi nu då ska börja, nu har vi problemformulerat ganska mycket får man säga. Och vi ska börja kika lite ändå på lösningarna, för det är därför vi är här. Och då kommer vi in på dig, Harald. Det känns väl skönt? Ja. Att vara en del av lösningen snarare problemet. Du kommer från ett företag som heter Renewcell alltså. Mm. Yep. Kan du berätta lite kort om det här företaget och vad ni gör? Och kanske också kanske börja lite, hur började det hela? Mm. Hur kom ni igång och varför? Renewcell startade 2012 av tre forskare knutna till KTH med bakgrund inom cellulosa och massa kemi. De började fundera över det faktumet att vi har väldigt ökande efterfrågan på textilfiber gjorda av cellulosa. Viskos, lyocell och annat som skogsindustrin ser som att men här kan vi förse världen med. Vi har samtidigt väldigt stor mängd cellulosa i bomullskläder som går direkt till avfall varje år. 90 miljoner ton eller så tror jag globalt sett. Borde gå och föra ihop de här två ändarna. Att ta cellulosan i avfallet och återföra den till den ökande efterfrågan. Så de utvecklade en process utifrån den här insikten för att ta ut cellulosa ur bomullsavfallet och återföra den till värdekedjan. Så det vi gör är att vi sedan 2018 driver världens första kemiska textilåtervinningsfabrik i Kristinehamn i Värmland och producerar något som heter dissolvingmassa från gamla kläder. 80 gånger 60 cm stora ark av i stort sett ren cellulosa. Och det här känns ju inte så mycket som kläder, men det våra kunder kan göra med det är att lösa upp den massan och göra textilfiber av ren. Så är man tillbaka i en högvärdesprodukt, liksom motsvarande jungfrulig kvalitet. Och det här har utvecklats från 2012. Ja. Hur stora volymer hanterar ni idag? Idag, vår fabrik är byggd för att ta emot 7000 ton per år och bearbeta det till ny råvara. Det är motsvarande 30 miljoner t-shirts. Så att det är ganska mycket kläder. Men samtidigt ingenting i förhållande till hur mycket kläder vi konsumerar globalt sett. Och i Sverige 122 000 ton eller så per år. 140 000 kanske nu. Så det finns mycket att ta av. Ja, så det har vi ju många gånger sett att det är aldrig flödena som är problemet. Nej. Det är avsättningen. Och du var inne på det här att marknaden har börjat efterfråga det här. Ja. Och vad har drivit den efterfrågan och att den ökar? Det är ju dels... är det ju ett grundläggande faktum. Vi vill ju bygga en fossilfri samhällsekonomi. Så då ska vi ha skogen till det mesta. Vi ska göra förpackningar, vi ska göra hus, vi ska göra bränslen också. Och vi ska göra våra kläder av det också. Så att skogen ska göra mycket och det kommer bli konkurrens om den råvaran. Mm. Och det ser marknaderna när de ska titta på hur de ska förse världen med textil. Men
Sen så ökar efterfrågan på textil såklart, eftersom det blir fler på jorden än så länge. Vi är dessutom en växande global medelklass som kommer in i de konsumtionsmönster som vi har vant oss vid ganska länge. Slit och släng när det gäller kläder. Så efterfrågan på textil kommer ju öka ordentligt framöver. Och för cellulosafiber fördubblas ungefär från och med en dag till 2030. Så, ja. Du var ju på ett seminarium som hade också en rubrik som handlade om att 200 ton om dagen slängs i restavfallet och eldas upp utav textilier i Sverige. 200 ton. Och när vi pratade om den siffran på kvällen när vi satt och snackade om det här, så nej, men det kan inte stämma. Men så slog vi in våra siffror och bara, jo, det vann mig. Det är till och med lite lågt räknat man inte kommit fram till. Man kunde ha sagt 219,3 för man var noga. men sådana är ju inte vi. Hur långt är vi då ifall vi pratar om den här utvecklingen ni ser från att du, det jag ska säga, ja, vi gör 14, motsvarar 14 miljoner t-shirts, men det är bara en försvinnande liten del av det hela flödet tills ni kanske kommer börja ge er ut på jakt efter de här materialen. Ja, vi hoppas ju, vi vill ju bygga många fler fabriker. Det här är vår 7000 tons anläggning, det är bra början, men vi vill bygga många fler, både i Sverige och utomlands. Vi hoppas att till 2024 kanske återvinna motsvarande hälften av Sveriges textilfiberkonsumtion, 67 000 ton någonting per år. Men det är ju det är cellulosa, det naturliga material. Två tredjedelar består av polyesterfiber också, alltså gjorda av olja. Så att, det finns andra som jobbar med det också, men det måste rampas. Då knyter vi ihop lite här och återgår till producentansvaret då faktiskt. För vi har nu kommit in lite på design också. Mm. Alltså hur våra kläder designar idag tillverkar. De är ju inte riktigt designade för att du ska kunna ta hand om allt, eller hur? Nej. Och är inte någon annan form av återvinning heller. De är väldigt, som du var inne på, med dragkedjor och knappar, men framförallt att man ser in en 5% elastan i jeansen och liknande. Hur kan till exempel ett producentansvar förändra flödena, tror du, Ingela? Det är ju det vi ser behöver göras. Både själva designen av nya kläder, att liksom vara smart i mönster och design så att det liksom inte går åt så mycket textil när man ska göra kläderna, om man kan vara fiffig där. Sen så behöver vi också liksom titta på vad vi har i kläderna och hur lätt det är att plocka bort och sådär. Mm. Och det är ju liksom det som är tanken med ett producentansvar. Att det ska bli billigare att återvinna något som är smart uttänkt. Och att mitt producentansvar då blir mindre än andra som har krångliga produkter. Så att det är ju liksom tanken med ett producentansvar. Och kommer ni påminna regeringen om detta nu i januariavtalet? Absolut. Ifall de genomför producentansvaret, att de gör det kanske lite bättre än vad det har varit. Att man får försöka tänka till. Sen är det ju också prat om ett producentansvar på EU-nivå för textil. Så det skulle ju ge en ännu större drivkraft. Det är ju nästan det som behövs, eftersom textil är en så... Det är ju verkligen en global produkt. Den produceras någon helt annanstans. Vi hörde igår att det finns nästan ingen textilproduktion ens i Europa längre. Ja, Spanien, Portugal, så. Men väldigt liten. Så att ett EU-producentansvar ger ju en ännu större krav på att det blir bra produkter som blir lättare att återvinna. Vi har ju inte möjlighet med ett producentansvar att ställa krav på liksom hur en produkt ska se ut, för det ger ju handelshinder. Ja. Så att det är ju själva producentansvaret i sig som ska ge den drivkraften. Så, Jättebra. Men tack. På EU-nivå hade ju varit ännu bättre. Förutom design så är ju också sortering en nyckelfråga i det här, va? Och du var inne lite på att du kallar den intressant, tror jag. Eller vad var det du kallade det? Den här manuella sorteringen. Ja, den är fascinerande i alla fall. Ja, fascinerande. Ja. Det lät lite som en omskrivning för någonting som du kanske inte heller var jätteförtjust i. Jo, jag tycker det är väldigt imponerande och ett väldigt, väldigt stort kunnande. Och det handlar ju om att sortera för återanvändning. Mm. Och då behöver man ha mänskligt kunnande. Mm.
Och sen utav det för de sorterar ut som inte kan gå till återanvändning, så nu då vill vi fånga upp som återvinning, då kommer ju sorteringen in igen. Yep. Och här nu kan vi börja, kanske börja titta lite på en automatiserad sortering också, vad jag förstått rätt. Kan du berätta då lite, för det finns ingen slump att ni står och representerar tre olika organisationer och företag här som faktiskt varit inblandade i ett projekt, Hanna. Skulle du kunna berätta lite om det här projektet som heter Siptex? Absolut, väldigt gärna. Siptex är ett projekt som startade för många år sedan som en liten förstudie finansierad av Vinnovas utmaningsdriven innovation. Sen har det gått från förstudie, konsortiet har vuxit. Vi har jättemånga aktörer i hela värdekedjan med oss, från producenter till avfallsbolag, kommuner, myndigheter, återvinnare. Och gått igenom steg två som var en pilotfas när vi testade en anläggning under ett års tid. Det handlar alltså om att faktiskt förverkliga storskalig optisk sortering av textil för återvinning. Och det är ju för att kunna hantera de här stora mängderna som kommer att bli om vi ska ha separat insamling av textil i Sverige och i EU. EU har ju också satt mål för att alla länder i EU ska ha separat insamling av textil till 2025. Och om de här sorterarna som jag pratade om i Europa har problem att ta hand om mängderna redan idag som de får in, så kan ni tänka er hur svårt det blir när vi får ännu större volymer och också av en lägre kvalitet. Mer potential för återvinning. Och det kommer den här Siptex-anläggningen att göra då. Så att nu är vi i fas 3. Nu ska det här skalas upp till fullskala. Nästa sommar är tanken att det ska stå en anläggning nere i Malmö som Sysav ska bygga och drifta. Där man kommer att skala upp sorteringskapaciteten över tid. Så till 2025, när den är förhoppningsvis i full drift, kommer man att kunna sortera 16 000 ton i två skift textil. Och då börjar vi prata om att vi kan liksom skräddarsy lösningar till de som vill återvinna materialen, så att de kan få säkra leveranser av högvärdigt material som faktiskt går att återvinna. Och då kniper vi den, så får Harald hoppa in här då. Ja. Vad skulle en sån storskalig sorteringsanläggning betyda för ditt företag? Väldigt mycket. Det skulle ju egentligen göra det möjligt att ta stora mängder konsumentavfall, eller den textil som konsumenter genererar efter användning. Man behöver den här typen av kontroll. Både de som återvinner, tittar på att återvinna polyester eller andra typer av fibrer, och vi som återvinner bomull eller viskosfibrer. Och så måste man veta vad det är i materialet. Det är både av, och nu, precis som du säger, det är manuellt. Allting sker manuellt. Det är dyrt. Även i om man skickar till lågkostnadsländer är det väldigt dyrt. Så automatisering är väldigt viktigt för oss. Det gör att vi får en renare produkt ut och gör vår sourcing billigare helt enkelt. Kalkylerna går ihop. Mm. Var det efter sortering till återanvändning? Så det som blir efter... Ja, just det. Mm. Jo, återanvändning måste alltid komma först. Ja. Jag kanske ska förtydliga att det den här anläggningen gör då, det är att den tittar på plaggen med infraröda och visuella sensorer och ser vilka fibertyper det är uppbyggt av. Så man kan programmera anläggningen för att sortera ut alla möjliga olika typer av fiberkombinationer. Så att det, då kan man skräddarsy, som sagt, beroende på vad de kunderna man har vill ha för typer av textil ut. Men återanvändning måste komma först, så man måste ändå ha någon typ av försortering för det innan. Mm. Just det. I januariavtalet så pratas det också om att på något sätt kunna märka material och produkter så att de liksom ska kunna lättare hanteras i samma system. Har ni några åsikter om det i förhållande till det här med Siptex? Skulle det på något sätt vara en stor hjälp till en sån här anläggning? Det skulle det såklart. Alltså det finns jättemånga spännande projekt som tittar på märkning av textil på olika sätt. Alltså en del stora leverantörer av till exempel arbetskläder eller industritextil har chip i sina produkter. Och den informationen som finns på de chippen skulle också kunna tala om vad det är för typ av textil. Så det finns en stor potential. Men det kanske inte alla klädtillverkare kan stoppa i vartenda plagg. Så då behöver man ha bättre dialog och transparens i värdekedjan och faktiskt ta reda på mer vad som det man sätter på marknaden innehåller idag. Så att där finns det också jättemycket kvar att göra med informationssystem och samarbeten i värdekedjan ända ner till leverantörerna. Jättefint. Stort tack. Titeln på det här
är ju hur kan Sverige bli världsledande? Och då vill jag förtydliga att vi ser inte det som ett självändamål naturligtvis att Sverige ska bli världsledande just, utan det handlar ju om att vi har ju fantastiska förutsättningar här. Så att ifall någon ska vara världsledande så ska det vara ett land som faktiskt har förutsättningarna att göra det. Sen är det naturligtvis varit mycket bättre för Kina var världsledande på det, för att de är så många. Men så att det är inte så att vi ska slå oss för bäst att säga att vi är världsbäst, utan det handlar om att ifall inte vi klarar av det, vem ska vi då lägga det ansvaret på och ta lid i den frågan? Och det, jag tycker att Siptex är ett sånt fantastiskt fint projekt att vi är så många med i det här. Vi är, det är kommunalt avfallsbolag, det är den privata sektorn som är med och samverkar. Återigen för ögonen på bollen. Men ifall vi då tänker att vi ska bli världsbäst, det här är det vi vill uppnå. Vad talar för det? Och så tar vi problemen sen. Ska vi börja med Ingela för början nu? Jag har också lite svårt för det här med världsledande eller ja, världsbäst. Vad är relevant till vad? Några ja, kan vara urusla och det är lätt att vara världsbäst. Så i framkant kanske eller ja, ja, teknikutveckling ja, och sådär. Ja, det tycker jag absolut. Och jag ser med tillförsikt det som görs att vi faktiskt nu går från pilotverksamhet till lite större skala på flera håll. Men är det någonting du vill se tillägg i januariöverenskommelsen? Eller i den? Nej, det är väl att det blir av nu då. Mm. Att vi verkligen får till en rejäl utsortering av avfall. Jag hörde en politiker som hon sa att varför man inte hade kommit igång med det här än var att politiken många gånger fruktade att det var oklart vem som faktiskt skulle stå för kostnaden, att de var rädda att kommunen skulle få bära kostnaden. Men då tyckte jag att Moderaterna ställde ett väldigt bra kontra för. Men vi kanske ska dra igång ett halvbra system istället för att vänta på ett perfekt som aldrig kommer. Och hade du någon kommentar till det? För jag vet att jag tycker att vi har ganska mycket erfarenhet av producentansvaret nu, så jag ser inte att det är klart att det finns en del problem och det krävs väldigt stor samverkan mellan aktörerna oavsett vilket system vi inför. Så är det ju liksom det här från jag som ska sortera det till den som ska ta hand om det och det ska komma till rätt återvinning och återanvändning och sådär. Så att samverkan mellan att hämta, sortera, alltså det behövs oavsett. Och det är lite mäckigt med avfallshantering och producentansvar, men jag tror att vi får ta och bita i det äpplet liksom. Det är inte mycket att välja på. Så får vi nu lyfter blicken då och få drömma lite mer kring den här frågan. Ifall vi nu ska tänka, ja men det här nu hur ser en ljus framtid ut? Vad ser du framför dig i det här läget, Harald? Ja, kanske en att Aralsjön är tillbaka som den fjärde största sjön i världen. Där de, att den är tillbaka sen. Ja, där vattnet där har ju avletts till bomullsodling i stora fält. Att vi helt enkelt kan sluta med storskalig skadlig bomullsodling eftersom vi har egentligen all den cellulosa vi behöver i liksom ovanmarken, ja, nästan i våra garderober redan. Vi kan bära kläderna längre och vi kan se till att återvinna materialet i det. Och sen så kan den marken återbeskogas, binda koldioxid eller ja, användas för mat till exempel. Det var ju en vacker vision att säga att Aralsjön är tillbaks. Ni som inte känner till det, googla satellitbilder på Aralsjön och se. Det är väl bara 10% kvar tror jag av den här sjön som var då världens största sjö. Så det tyckte jag var en fantastiskt fin bild att ha med sig. Aralsjön är tillbaks och återställd. Den ska jag försöka jobba mot också som målbild. Har du någon drömbild? Ja, min vision kanske mer, min personliga vision handlar kanske mer om hur vi beter oss i våran textilkonsumtion i framtiden. Alltså, jag hoppas verkligen att då har vi ett annat typ av förhållningssätt. Vi har mindre garderober, vi delar, hyr, lånar kläder mycket mer. Vi älskar att vårda våra kläder, vi lär våra barn att liksom laga och ta hand om sina kläder i skolan. Och sen när de här affärsmodellerna finns så blir det också mycket lättare att ha access till kläder på ett annat sätt utan att jag behöver ha min proppfulla garderob där jag inte har någonting att ta på mig, de bara ligger där. Men sen när de faktiskt ska återanvändas i framtiden då, eller återvinnas, så ser jag framför mig att vi har ett system som är väldigt enkelt där man lätt kan lämna in kläder och där man vet att det här går till storskalig sortering, storskalig återvinning och att kläderna blir nya kläder igen. Och att det kommer vara så i framtiden. Ja, och nu måste jag säga att det är så i framtiden nu då. Är så smart. Nu är vi där. Vad var det som möjliggjorde det då? Ifall vi kör en liten backtracking här nu.
Men det är ju många, många saker samtidigt. Den här, jag tror faktiskt att den här anläggningen fyller en väldigt viktig funktion just i att kunna hantera stora mängder. Sortera den så att vi kan skapa förutsättningar för nya återvinningsföretag. Men man måste ju se till hela kedjan. Så att det är verkligen allt från information till konsument, insamling, återanvändning, alltså en ny hantering till de här tekniska bitarna. Att allt måste på plats. Och lagstiftning. Tydlig lagstiftning. Har du något tillägg, Ingela, i din drömbild? Ja, jag delar ju de här drömbilden. Sen får jag väl slå ett slag för den svenska ullen då. Som ju också kan vara ett stort gott bidrag till de kläder som vi ändå köper. Och bidrar ju också då till öppna landskap och betade ängs- och hagmarker och sådär. Så. Enkelt att återvinna också. Ja, det, ja, enkelt att återvinna. Man enklare. Repar upp ja. Det enklare. Kanske. Ja. Stickar om den. Mm. Nej, men så... Svensk ull då. Ja, ja, vad fint, tack. Ska vi hugga lite då, vad ligger i vägen för detta? Vilka är de värsta nötterna att knäcka? Du vill hugga på den. Ja, jag vill hugga. Härligt. Jag kopplar till det här med ullen. Så är det väl att värdera materialen. Mm. Att det får inte vara så billigt. Alltså det bär ju inte sina kostnader. Så det är att värdera de här, att det blir värt något att återvinna, sortera och sådär. Och hur skulle du vilja se att man bygger in den kostnaden i produkten då? Är det skatteväxlingar, grönskatteväxling och avgifter? Eller hur ska vi läsa det? Ja, det är jag ju inte världsbäst på styrmedel, men det är väl något, men också att det blir ett driv i nu att efterfrågan på, som du pratade om, skogsråvaran, den ska räcka till väldigt mycket. Det börjar bli... Ja, vi vill också skydda skog och ha den kvar för den biologiska mångfalden. Hur kan vi då... Det blir ju ett värde i sig. Att efterfrågan på en produkt ger ett värde. Och det, jag tror att det är viktigt. Så du från politikern vill se styrmedel. Mm. Vad skulle du vilja se från näringslivet då? Ja, men det tycker jag vi ser här. Alltså, just den återvinningsbranschen visar ju framfötterna och tar stora steg här. Sen är det väl textilbranschen då, vi träffade ju dem igår. Och det, jag tycker också att det händer mycket där. De tänker, det ställs krav från konsumenten då och jag tror att det är på gång faktiskt. Ja, de nämnde ju det på flera seminarier, just där att konsumenten börjar ställa allt högre och högre krav på företaget. Och man vill veta. Ja. Ja. Jag hörde att Stockholm Fashion Week ska ställas in i år för att man vill gå ifrån det här säsongsmodetanken. Så att jag tror också att det finns... Jag hörde också det. Vi diskuterade, ska vi lyfta den frågan? Så kände jag vill ju bara vara 100% säker på att det inte är ett marknadsföringstrick. Ah. Jag vill inte... För det hade varit ett snyggt sådant. Jag är lite cyniskt lagd. Jag är ledsen. Jag har varit för länge i... Men ja... Vi kan ju, det hade varit en väldigt intressant nyhet att lansera. Så var jag, för att de säger att den är inte hållbar nog, den branschen. Ja. Och det var ju så de har gått ut med det. Och vi får hoppas kanske att det är sant ifall man... Men jag tror att trender också kan göra mycket. Alltså, i tiden av influencers och sådär, att det faktiskt blir trendigt att använda kläder på ett annat sätt. Och att, som du säger, att ha värde i dem. Att verkligen ha en personlig stil. Det kanske är liksom stilcoacher och garderobskonsulenter vi ser i framtiden och inte det här slentrian-shoppandet hela tiden. Nya affärsmodeller. Nya affärsmodeller. Det finns ju redan. Den här klänningen är hyrd, kan jag säga. Ja, det är jättebra. Harald, vill du göra tillägg på vad behöver du för att ni ska kunna utvecklas vidare och bli ännu större? Snabba enkla svaret är kapital. Det är dyrt att bygga processindustri, ny sådan. Och var vill du se det kapitalet komma från? Näringsliv och för den delen det offentliga har kanske en större roll att spela här. Vi vet att i vissa länder finns det bättre tillgång på kapital för uppskalning av innovationer på det här sättet. Vi är väldigt duktiga på att tänka ut och stödja innovation i väldigt tidiga skeden i Sverige. Vi kanske kan bli bättre på att skala upp det senare. Och sen så tycker jag skiftet, att vi märker ett stort intresse för oss, både hos konsumenter och andra intressentgrupper, men det behöver spridas ännu mer, så att värderingsskiftet, precis som du säger, folk som driver trender, så börjar intressera sig för material, funderar över klimat- och miljöpåverkan som valen man har när det gäller att köpa nya kläder, vilka konsekvenser det har. Värdera materialen högre, givetvis. Försök köpa, om man väl ska köpa nya plagg, så är det någonting som har kanske bestående värde som man kan sälja sen eller så, eller hyra det för den delen.
Nej, men värderingsskifte hos konsument. Fint. Tack. Jag tror vi ska förhoppningsvis ha lite frågor från publiken. Vi har en 6 minuter kvar. Någon som vill kommentera eller ställa en fråga och passa på nu? Någon? Här har vi en. Oh, vänta, vi ska vänta in på mikrofon här. Den kommer strax. Vi tar den. Finns det några andra tekniker jämt Renewcell som nu hålls som man kan... Alltså, jag tror otroligt mycket på er, men som ensam aktör känns det väldigt... Det borde kunna poppa upp otroligt mycket. Jo, det är givetvis inte bara vi som ser den här möjligheten. Och det är bra. Det finns projekt i Finland, i Holland, i Hongkong, i USA. Fler i USA. Och även de stora fiberproducenterna tittar på mer få in återvunna material. Och det är bra. Vi ser det som att vi behöver bygga den här kategorin. Och det finns plats för oss alla eftersom det är en sån obehaglig kurva uppåt med textilkonsumtionen ändå. Så det finns ett gäng olika tekniker på gång. Ja. Nu mycket blygsamt så presenterade du inte dig, men du representerar ju Sellpy här idag som är ju också en viktig del. Vi pratar om det med värdering och att göra det enkelt till att återbruka och återanvända kläder. Och jag hoppas ju också att när vi pratar mycket samverkan att det här kan födas nya flöden, samverkan kring flöden också. Just med sådana fina aktörer som Sellpy. Någon mer fråga? Nej? Peter, du har en. Nu tar vi in mikrofonen. Peter Engström heter jag från Sysav då. Det var den här ingenjören i mig som plötsligt vaknade till liv. Men jag funderade på det vi var inne på där med bomull och 5% elastan och så vidare och fossila ursprung i fibrerna. Men jag tolkade det som att det klarar vi inte att ta i renewcell-processen. Och då blev min fundering kring ja, men hur kan man, vad finns det för möjlighet att hämta tillbaka de fibrerna trots den blandningen? Eller handlar det om att via producentansvar plocka bort den typen av textilier, tänker jag? Ja, det där är en bra fråga för jag menar, jag gillar ju lite elastan i mina jeans. Ja. De blir mycket skönare då än vad de var när jag var liten och växte upp. Ja, och det är många konsumenter som gör. Ja. Hur ska vi få bort detta då? Vi har en viss tolerans för icke-bomullsinnehåll och det måste man ha. Det sömmar och så är ofta av polyester till exempel eller finns det elastan i. Så det måste vi ha som en grundförutsättning för att kunna driva det. Det separerar vi ut och just nu finns det ingen avsättning för den lilla restprodukten som vi har där. Annat än avfallshantering. 2% ungefär av vår vikten som kommer in. Vi jobbar ju med att förbättra våra separationssteget i vår process. Att vi ska kunna dels ha en renare reakt ut och också kunna ta fler typer av material in. Så det är en kontinuerlig utveckling. Men samtidigt så tror jag det måste också ske skiften hos designerserna, varumärkena som tar fram de här produkterna och ser till så att ha renare material med cirkulär design framför ögonen. För att det kommer alltid vara bättre att kunna separera det där. Bra. Ja, vi kommer till designen många gånger in i det här och jag känner väl att det har varit en... Vi har inte varit på den bollen tidigt, så tidigt som vi borde ha varit att samverka med just även utbildningar kring design och textildesigners. Och vi har ju tagit lid precis faktiskt där att vi har ett samarbete med alla som utbildar sig till produktdesigner på Malmö universitet. Ja. Kommer till oss på studiebesök år 2 i sin och vi har varit med och tagit med fram en kurs som heter Hållbar design. Ja. Men det finns mycket kvar att göra där, det håller jag med om. Vi hinner nog med en sista fråga, är det någon som har någon? Ja, hej. Och presentera dig också. Ja, hej. Jag heter Carolina Andermatt och jag är vd på Myrorna. Och jag delar ju verkligen er vision. Verkligen, så att man får ju nästan hjärtklappning av lycka och vill bara forcera framåt. Men min fråga är så här som jag tänker att det här med att samverka. Så jag tror att det är oerhört viktigt. Men hur får vi in den liksom ekonomiska aspekten? Jag söker efter ljus och lykta med någon som vill vara med och knåda finansieringsmodeller. Så att det blir ett win-win för alla parter. Jag känner att, hur tänker ni kring det? Hur kommer vi, kan man lägga på den aspekten för att komma ännu snabbare framåt? Ja, jag har nog inget 100-procentigt svar på den frågan, men jag tror verkligen att alla aktörer kommer att behövas i ett producentansvar inte minst och i ett insamlingssystem så kommer inte en ensam aktör, vare sig det är kommuner eller välgörenhetsorganisationer eller butiker, alla kommer behövas och då måste man
som du säger, hitta de här lösningarna, hitta svar på ägandeskap för materialet, vem ska ha liksom vinningen och i vilka steg. Men jag tror inte att man kan lagstifta det till 100% heller, utan jag tror att det måste vara en fruktsam dialog mellan alla de här aktörerna för att hitta den avgränsningen där alla fungerar ihop. Annars så löser man det inte. Nej. Ja, och vi vill ju också skapa en intäktsström här för insamlingen. Så att vi betalar ju för bra material. Så att tanken är ju där att det är en råvaruförsörjning för oss. Så att vi tjänar lite pengar, men vi för ju också vidare neråt, så, eller bakåt. Ingela, vill du tillägga något? Nej, det är ju alltid en sån där fråga hur det blir. Det här med producentansvar och de går ihop i insamlingssystem och de har så här kallad clearinghouse för kostnader och intäkter i det. Så att, och där kommer ju alla aktörer behöva vara med i den kostnad och intäktsfördelningen. Fint. Du kan passa på att avsluta. Jag tackar så jättemycket att ni kom hit och tack för att Myrorna kom hit och tack för att Selfie kom hit också, som är en del här. Men jag vill passa på då att sätta sista slutordet kring detta. Och det här, det pratas mycket samverkan. Det gör ju det. Och jag tycker väl att det är väl tydligt här att nu måste vi också samverka. Och det här med revirpinkandet, det måste upphöra nu. Därför att återigen, ögonen på bollen. Det kommer att krävas pengar in i det här för att vi ska komma igång med det. För oss är det, har vi diskuterat, irrelevant vem som faktiskt gör det, bara det blir av. Och nu tänker vi bidra så gott vi kan i alla fall. I Ziptex-projektet har vi kommit fram till detta. Nu ska vi också, har vi fått ett inriktningsbeslut. Investeringen ska ske. Så nu är vi på banan liksom. Och holistiska tänket in. Vi får med konsumenterna, vi får med näringslivet och vi får med politiken. Det är ett bra slutord. Samarbete på riktigt. Så stort tack för att ni kom. Och tack återigen till panelen. Kan vi få en applåd? Thank you.